Mätt och belåten. Så, undan diskat och klart. Jag måste bara berätta för er att varje gång jag befinner mig i detta kök så blir jag så himla glad i den här skivan. Det här tycker jag är ett så otroligt vackert liksom exemplar av sten. Och nu blir jag lite sugen då på att försöka återskapa den här stenen. Alltså en trompe l'oeil, en illusion. Jag ska försöka efterlikna den här känslan som finns i den här stenen på ett bord som vi ska ha på övervåningen. Och eftersom jag har diskat undan och klar med alltihop det här så är det inte mycket att vinka på. Jag går ut och börjar. Ja, när jag säger trompe l'oeil så låter det väldigt så där högtravande, högt konstnärskap. Det är faktiskt inte så jättemärkvärdigt, men det är ändå tycker jag häftigt att få visa att det finns olika sätt att göra det på. Vad jag ska göra här nu är att göra en imitation utav sten på den här skivan som Pirro och Mackan har sågat fram. Jag tror att de har använt någon slags stavlimmat material. Och här på nu ska jag göra en trompe l'oeil. Och det handlar om att jag ska blanda till då lasyrolja. Sen det här härliga pigmentet som heter grön umbra. Nu är det bara fritt fram, full fart framåt. Här handlar det inte om något finlir överhuvudtaget. Man bara stryker ut på med oljan över hela ytan. Det här är så häftigt. Hade det varit ett sugande underlag här nu så hade det här bara satt sig fast direkt och då hade man inte kunnat gjort någonting. Men i och med att det är ett icke-sugande torrt underlag, alltså en lackfärg eller oljefärg under, så kan jag få hålla på och manipulera den här färgen lite och dutta i den utan att jag behöver vara alltför stressad. Vad som är bra nu det är att bestämma sig för en riktning. Då brukar jag göra så att jag bara liksom gör en riktning åt det här hållet så jag vet ungefär hur jag har tänkt mig. Nu ska vi se, nu är det lite udda varianter av verktyg jag behöver. Det här är ett väldigt bra verktyg, handen, men jag behöver också lite tidningspapper. Då kan man antingen dra, eller också kan man också, ni ser, man kan liksom få till ytan så att den blir väldigt så här, lite porig. Plastpåsar kan vara bra också, det här är en vanlig sån matkasse. Så kan man ströppla lite så att man får kanterna att inte bli för tydliga. Ni ser, det här handlar ju bara om att göra nervösa linjer egentligen. Att få det att inte bli för perfekt. Det är det som är så häftigt med naturen på något sätt. Att naturen är så vacker tror jag handlar om att den inte är perfekt. När man tittar på en sten som man kan uppleva som perfekt så är det ju faktiskt ett enda kaos alltihopa. Så vad jag säger är att även i kaos kan det finnas otrolig skönhet. Och jag vet inte vad ni säger från det här hållet så tycker jag nog ändå lite stenkänsla, eller hur? Nu, ta fram lite terpentin. Kan man nästan välja något parti. Här finns ett parti som är ganska liksom lugnt ändå. Så tänker jag på. Terpentin löser ju färgen. Ser ni? Det blir som små, små prickar. Och de bidrar faktiskt till att förhöja stenkänslan väldigt mycket. Ja. Där tvingar jag mig själv att sluta hålla på med den här. För att det finns en risk att man håller på för länge. Känns ändå ganska stenigt, eller hur? Och det här är inte speciellt svårt. Håll på, kladda ner er och försök. Ni ska se att ni kan komma väldigt långt. Nu ska den här ligga ute och torka. Sen ska den bäras upp i det här rummet på övervåningen. Den kommer att bidra med en tyngd framförallt. I och med att det känns som sten, fast det inte är det, så kommer det kännas väldigt så här badam. Och det är precis vad vi är ute efter. Tyngd mot det här lätta och väldigt luftiga och transparenta som är där uppe. Kan bli helt perfekt. Och bra torkväder är också. I feel the sunshine on my face. And it's bright. Det är inte sten, men det känns nästan tungt som sten. Bordet är på plats. Nu är det inredning som gäller här uppe. Thank you.
way.